15-11, den 1 januari 2009 var folkmängden i Stockholms län 1 miljon. Aha. 1 891 263. Och samtidigt i Gotlands län 55. Det här är Stockholm. 55 704. Gotland. Avrunda folkmängden till mängderna till 10 000-tal. Så har vi A där. Ska vi titta på Stockholm först. 1 891 263. Vad skulle vi? 10 000. Så vår avrundningssiffra är 9. Det är jättesvårt den där ordet för mig. Avrundningssiffra är 9. Sen tittar vi till höger. Där är det ungefär 1 890 000 stycken. I Gotland 55 704. Och gällande, eller avrundningssiffra är 5, och till höger är 5, så det är ungefär 60 000. Vi tittar på B. Vad säger B? Skriv folkmängderna i miljoner avrunda till 2 decimaler. Så den här är 1,2 decimaler. Så har vi 89. Här är bara 2 decimaler. 1,089,89 miljoner. I Stockholm. Och här har vi 0, det är inte 5, här är den nu. 0,06 miljoner. Om ni dividerar det med 1 miljon. Så har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, så det blir ungefär 0,0557. Men 2 decimaler, så det här är vår avrundningssiffra. Så det blir, och femman bredvid, det blir över 0,06 miljoner.